Jo, jag kom på det här med skärpan. Alltså det kanske är lättare att visa skärpan om vi liksom simulerar ett tryckflöde. Så att det jag tänkte att jag gör det är att jag kommer skapa ett illustrerat dokument. Och i det så kommer jag sätta på en simulering av ett trycksak så att vi får rasterpunkter. Och då monterar vi in en Photoshop-fil där inne så kan vi titta på hur skärpan påverkas i Photoshop-filen. Ja. Så att då vet ni, det är inte normalt att man sitter och gör det här på det här sättet. När jag använder programmen har effekter som gör att vi kan simulera vissa saker. Så det är så jag tänkte använda. Så jag tänker skapa bara ett nytt Illustrator-dokument. Och i det här Illustrator-dokumentet så går jag in på min lager, mitt lager. Och nu tänker jag gå in på utseendet på det här lagret. Och nu tänker jag att allting på det här lagret kommer kännas som det är trycksaker, okej? Okay? Och sättet jag gör det är att gå in här i lagret. Och välja Window Appearance. Och ta en effekt och så tar jag en som heter Halftone. Vart 17 finns den då? Pixelate här, Color Halftone. Den heter, på lagret har jag lagt in en effekt som heter Color Halftone. Det betyder att den kommer dela upp den i raster. Den kommer rastrera någonting. Och om jag rastrerar den så kan jag välja, okej, hur stora vill jag ha de här punkterna? Och ska jag ha dem, är de 8? Då har jag 8x8 rutor som jag kan se hur stora de här prickarna blir. Och 8x8 rutor blir 256 färger. Ja? Så då kan jag se en prick blir en färg och så vidare. Så att vi tar det här. Och ni ser absolut ingenting har hänt, eller hur? Men när jag ritar någonting på den här skärmen så ser ni att okej, okay, det här var intressant, eller hur? Nu blev den här helt täpp, sen blir det så här prickar som kommer över. Ja? Och det är lite så som händer när vi ska trycka. Då har vi ingen gråskala, utan antingen trycks det eller inte trycks. Ja? Och i den här effekten, allting som blir grått eller suddigt grått, det kommer bli uppdelat i sådana här som prickar. Ja? Om jag sen tar och väljer en annan färg på den här. Ja, ni ser att när jag väljer den här tjockare så ser ni att den ändrar. Om jag väljer att vi tar bort det här strecket här borta. Och så säger vi, okej, okay, vi fyller den här istället med en... Nu ska jag säga, det här med att klicka rätt i rutorna. Här borta, om jag fyller den här med gul, då blir den ju 100% gul, eller hur? Då trycker den hela gul. Om jag skulle trycka med orange, ja, då blir det ju ingen orange. Det finns ingen orange i tryckpressen, eller hur? Utan det finns ju bara 100% gul och sen har vi magenta prickar. Och ni kommer ihåg från förra gången vi tittade så kunde vi stänga av färgerna med Overprint Preview här. Och så stänger vi av magenta så ser vi att det är gult. Stänger vi av det gula så ser vi att det finns magenta. Ja? Så då börjar jag förstå lite grann hur det fungerar där. Så allting som jag kommer lägga i det här lagret kommer nu visas med prickar precis som ni kommer trycka. Okej? Okay? Och det är ju lite häftig effekt, men det innebär ju att vi kan förstå hur ett fotografi kommer tryckas utan att behöva trycka ut det. Och det gör ju att det går mycket fortare. Precis som förut när vi simulerade så simulerade vi ju guldfärg och präglingar och lite andra sådana saker. Och då behövde vi inte vänta 2 veckor innan vi kan se resultatet, utan vi kan se det direkt. Så, nu tar vi och spar den här. Jag tänker ta den här bilden som jag har gjort här. Photoshop-filen. Och så spar vi den. File Save As. Och då spar jag den på... Ska vi hänga med? Ni kan bara titta på skärmen. Vill ni göra det så får ni göra det. Vi tar den här. Den får heta Color Test. Sådär. Okej. Okay. Och sen går jag in till Illustrator. Och så väljer jag File. Place. Och Place betyder att jag ska montera in den. Och där har vi Color Test 2. Och så monterar vi in den bilden här borta och ser, oj. Okej. Okay. Det är massa detaljer som försvinner här, eller hur? Kan man säga. Ja. Så allt de här fina detaljerna som finns. Det ena var ju att vi skulle få rätt färger. Och nu har vi fått rätt färger. Men vi får fortfarande fram detaljerna, eller hur?
Och anledningen att vi inte får fram detaljerna, det är att den ska översättas från att vara massa fina pixlar till att bli de här stora, blaffiga prickarna. Men jag måste ändå ha ganska mycket information för att jag ska kunna få med detaljerna. Men när ni tittar på mikroskopet till exempel så kommer ni se att det är så här det ser ut. Om jag tar och kopierar den här filen. Vi tar samma bild här borta. Ja. Vi ser om jag klarar av det. Nu är det att den här ska göra här direkt. Så det... Oj. Det blir väl lätt att picka. Du löste det här. Hur löste jag det här? Skills. Ja, det här är egentligen mer rimliga antal storlek på prickarna. Nu ser jag att prickarna är mycket, mycket mindre, eller hur? Men zoomar jag in här borta så ska ni se att det it's the same, same. Eller hur? Ni ser att det är prickar där, ja? Men det var ju så där jag trodde att den skulle vara först. Men jag tänkte, okej, ja, men det funkar bra. Ja, men om vi tittar på den här bilden som prickar så ser vi att även om vi har ormen här borta och vi tittar på den, så att säga, i ansiktet här. Okej, vi har fortfarande ormen där. Vi kan liksom ana ormen där borta. Men det finns inte skärpa. Den har blivit lite mjukare utav att den har blivit uppdelade prickarna. Eller hur? Och det är därför när vi jobbar med fotografier som vi ska trycka så måste vi ibland lägga på lite extra skärpa för att kompensera för det. Har ni tittat på med någon fel färg eller? Nej, du ser kamouflerad. Det är lite kul. Man ser dig knappt. Okej, man ser alldeles grön och sådär. Lite alien. Okej. Okay. Yes. Kul att ingen vågar skratta ut ett annat sätt. Man bara hör att det är någonting som är... Okej. Okay. Ja, men då har vi de här prickarna som den delas upp i. Och vi ser alla de här små prickarna. Men de har ju också gjort att den har liksom... skakat sönder alla detaljerna, eller hur? Och tittar vi den här bilden nu, även om det var en rött, grönt och blått, så kan vi se att den är ju uppdelad egentligen, precis som de andra grejerna var, va? Det finns vissa saker som är tryckt i svart, ja? Och sen kan vi säga att det är vissa saker som är tryckt i gult, det är vissa saker som är tryckt i rött, och vissa saker i blått. Och kombinerar vi det blåa och det gula, då ser vi att då får vi ut de flesta grönfärgerna, eller hur? Och kombinerar vi då det gula och det röda, då får vi fram så att säga, de orangea färgerna. Och då ser vi att i de mörka gröna färgerna, där finns ju kanske även magenta som namn för de mörka mer ytterligare från de gröna färgerna. Och i himlen, titta vad röd himlen var där borta. Nu fattar vi att den blir lite åt det hållet, va? Och sen tar vi upp cyan och nu får vi fram de andra färgerna som kommer in där. Och då har vi hela bilden, men det saknas fortfarande de allra mörkaste färgerna, eller hur? Så med de här andra, cyan, magenta och gul, så får vi ganska mycket färg. Men det allra mörkaste, det andra är svarta för att få fram. Sen finns det ju olika sätt vi kan fördela de här färgerna. Nu har inte jag en sån profil här, men vi kan titta på det sen efteråt. Det finns någonting som heter GCR och UCR och sånt, men vi tar inte det just nu. Nu ska vi titta på hur vi kan jobba med att skärpa bilden. Och då tänkte jag att för att skärpa bilden, då kommer jag spara den här som en variant. Nu har jag faktiskt med även den här extra kontrasten. Så vi ser vad som händer att ta bort den här kontrasten. Vi provar att ta bort kontrasten, spara den bilden. Och så går jag tillbaka till Illustrator och säger okej, okay, den har uppdaterat den. Yes. Och ett litet ögonblick här så ska den vara utan den extra kontrasten. Var det någon skillnad? Lite grann. Nu. Nu kommer den där. Så den extra kontrasten, den kanske inte behövs just för den här visningen. Men den är fortfarande mjuk. Ja. Så att vad jag tänkte göra med den här bilden, det är att lägga på lite skärpa. Och för att lägga på skärpa så tänkte jag, om jag gör först till ett smart objekt, då kan jag justera skärpan i efterhand. Om jag lägger på skärpa direkt, vad den kommer göra, det ökar kontrasten i de områdena där det finns linjer. Ja? Jag pratade lite grann med skärpa med Peter Norén, va? Han har visat er något litet recept som ni kan använda. Ja?
Och det receptet är ju bra om man ska börja med ett allmänt recept. Men ofta är det väldigt beroende på vilken bild man har, hur mycket skärpa man måste lägga. Och ibland så får man då titta på bilden och säga, vad är det jag vill få fram? Vad vill jag ha skratt? Vad vill jag inte ha skratt? Men om jag tar och tittar på de här två lagarna, jag sätter ihop dem till ett smart objekt, convert to smart object. Och sen kan jag välja då, det finns flera olika sätt att skärpa, det finns ett antal olika filter och så finns det som heter high pass också som man kan använda. Jag tänker gå in och använda filter, other high pass, och jag tänker använda high pass filtret för att det är enklast, det har bara ett reglage. Ja. Och då ser vi att vi börjar med ett reglage och kan titta på de andra reglagen sen efter. Vad den här gör det är att försöka hitta, okej, vart är färgen som är bredvid den andra färgen, är den ljusare eller mörkare? Och är den ljusare så gör den ljusare, är den mörkare så gör den mörkare. På det sättet får man fram en kontrastbild som förstärker alla linjerna här. Eller hur? Så om vi väljer att göra en high pass och den gör med 10 pixlar, så den liksom tar en stor radie med 10 pixlar och jämför och försöker förstärka med den inom de områdena. Men den här ser ju inte ut som bilden ska vara, utan vi tar då och sätter den här i ett blandningsläge. Och då klickar jag på den här lilla reglagen som säger hur ska jag blanda. Så när jag klickar på den så får jag upp en ruta som säger hur vill jag blanda, och vi blandar den här med softlight-metoden. Ja. Och om vi tittar på det här nu på skärmen i Photoshop så ser vi att okej, utan skärpa, med skärpa. Ja. Ni ser att det händer något där, va? Och hade det varit rakt in i Photoshop så kan jag tänka, det där var lite mycket skärpa. Det blir en massa halo-effekter, eller hur? Det blir att nästan att det lyser runt alla saker och det mörka blir för mörkt. Det är lugnt att spela in. Det gör jag. Ja. Så då har vi skärpan här och då spar vi den med ett annat namn, File Save As, och då spar vi den här skarp. Okej? Okay. Och jag sparar den fortfarande i RGB. Så att jag har bilden där och nu går jag tillbaka till Illustrator och så tar vi ersätter den här bilden på den här sidan med Objects. Vi ska se här. Vi tar links, tror jag. Links. Och där har vi den här heter Color Test. Men då kan jag välja en relink någonstans här. Relink. Och då ska vi ha den skarp. Place. Och eftersom datorn jobbar väldigt mycket på att lista ut hur alla de här flickorna ska se ut så tar en liten stund. Och ni ser att den blev mycket, mycket skarpare, va? I det här fallet, själva Photoshop-filen kanske kändes för skarp. Men när vi tittar i den här. Då ser jag att den är inte alls för skarp här, va? Utan det som har hänt, det är att själva formen på flickorna börjar nu gå in och ändra sig. Så att istället för att de alltid är runda, ligger de vid en kant så kommer kanten bli mer och mer tydlig. Vi kan öka den här skärpan. Vi tar och tittar en gång till här. Nu kommer jag dra åt riktigt ordentligt i den här skärpan. Och det gör man att klicka på high pass-filtret. Och så säger vi, nu drar vi upp den här riktigt extremt här borta. Vi ska se så vi får till. Ni ser också att den blir nästan mer kontrastrik för att lägga på skärpa. Så att vi kan använda den här skärpan för att lägga på kontrast. Och nu går vi tillbaks till Illustrator. Nej, jag måste spara den först. Spara. Och så går vi tillbaks här. Ser ni att den har uppdaterats. Och nu borde ni se skillnad på den här, va? Om vi tittar på det här ormhuvudet här borta så ser ni att det är bara mjukt. Det finns inga detaljer här, eller hur? Och sen går vi titta på den som har den här skärpan på. Och så ser vi att helt plötsligt så börjar de här strecken synas. Och sen är det ju så också att den här skärpan, lite grann om man kisar så ser man den ännu skarpare på något sätt. Då blandas de här flickorna i färg.
Men just på grund av att den här ser delas upp till de här prickarna, det är därför måste lägga på lite skärpa ibland vad som ser lite mer ut än nödvändigt i Photoshop. Och speciellt då beroende på vilket papper man har. Ju mer obestruket papper, tidningspapper och obestruket papper, måste man lägga på lite extra skärpa. Därför att pappret i sig själv kommer ge mjukhet till bilden och oskärpa i bilden. Men på bestruket papper behöver man lägga på fullt så mycket skärpa. Ja? Ja, man kan göra tvärtom. Nu använder ju Illustrator som ett sätt att visa hur trycktekniken kommer att fungera. Vi skulle kunna gjort det här direkt in i Photoshop. Jag tror att då hade man trott att det är något man ska göra i Photoshop. Så att det är därför jag gör det på det här sättet. Och den andra anledningen varför jag gör det i Illustrator, där har vi separationerna. CMYK, även om bilden är gjord i RGB. Så separerar jag bilden också. Men håller vi på med förpackningar, då är det väldigt vanligt att man lägger in Photoshop-filer in i Illustrator. Så det är jättevanligt att man gör det. När vi jobbar i Photoshop, då kommer allting bli fixat. Så att det finns inte samma typ av skärpa i Photoshop. Om jag skriver ut från Photoshop så kommer allt konvertera till pixlar först innan jag skriver ut det. Men om vi jobbar i om vi tar in Photoshop i Illustrator, om man har text, så blir texten skarpare också. Ja. Vi kan ju titta på det, den skillnaden. Så att säga, om jag har den här färgseparationen som vi har här. I det här lagret så skriver jag en text här. Så skriver jag här. Helt lite lag. Då skriver jag här text. Ska vi se. Nej, sorry. Jag blandade ihop programmen för storleken där borta var storlek på säkert på texten, eller hur? Jag dubbelklickar på den där så vi får... Det är ganska hopplöst att jobba i det här läget. Datorn tänker ingenting. Nej, precis. Där har vi en text som kommer rakt från så att säga Illustrator. Den är ren vektor, den är matematiska formler, eller hur? Så att den blir ren. Om jag tar den här texten och skriver den i Photoshop. Eller vi kan göra på det här viset. Om jag tar den här texten och flyttar över den. Nu har jag kopierat den texten. Och så illustrerar vi den som det hade varit i Photoshop. Men jag tänker göra Illustrator ändå. Då kan jag välja Object. Rasterize här. Och även om jag gör den här då i smyg i 300 pixel per tum, vilket är det som normalt gör när jag jobbar med trycksaker. Nu ska se om det syns. Ja. Så vad den har gjort, den har delat upp den här in till att det blir olika gråskalor. Och för att jämna ut texten så har den försökt att göra texten som en gråskalig bild. Ja. Där vissa pixlar är svarta, vissa är grå och vissa är vita. Men när jag skriver ut den så blir den inte skarp ändå. Och om jag skulle skriva och göra affischer och sånt i Photoshop, då skulle texten bli så här istället för så här. Ja. Och det påverkar läsbarheten ganska mycket. Ja. Nu är den här texten gjord bara rent svart, så det, på det sättet så är den ganska skarp. Om den här hade varit en annan färg, vi tar och ångrar den här rastreringen, så kommer jag ändra färgen till blå. Och så ser vi hur det ser ut då. Så då tar vi bägge de här två vektortexterna och vi gör om de här till blå. Någon gång. Nu är de ja, blålila. Ska vi ta en lite klarare blå färg? Nej, vi gör inte det. Det tar lite för lång tid. Eller, jo, det gör det. Jag ångrar mig. Velar. Ja, där har vi en blå text. Och nu ser vi att den här texten ska zooma in där så ni kan se den ännu bättre.
den här är nu cyan, eller hur? Och sen finns det magenta som släpper igenom. Magenta är inte riktigt 100%, vi kan se det många procent vi ser efteråt. Och sen ser vi också att det finns lite gula prickar. Jag tar separationen här borta. Den här blå färgen, den innehåller då 100% cyan, eller hur? Den har en magenta komponent. Det har en gul komponent, men det finns ingen svart i den. Ja. Och det blir då den här blå lila färgen som det är. Även om de är liksom genomskinliga. Och om vi tar den ena av de här texterna och så säger vi okej, okay, vi hade gjort den här ena texten i Photoshop. Då går in här view, nej, object rasterize. Fortfarande 300 pixel per tum. Och så ska vi vänta lite. Prova vårt tålamod. Och då ser vi texten här borta. Ja. Det är ganska stor skillnad på de texterna. För vad den har gjort då är en bild som är i. Om vi tittar på färgerna igen då var för sig. Cyantexten. Istället för att vara skarp cyantext. Så har cyantexten nu fått en halv per pixlar. Ja. Och om vi tittar den på i magenta. Då ser den ut så där och sen ser den ut så där i gult. Och sen kombinerar vi alla dem. Och så har vi den här skillnaden. Och om det sen också skulle röra sig lite grann pappret mellan att vi trycker den ena färgen till den andra färgen, det blir ännu mer skakigt och suddigt. Ja? Och möjligt att det kan fungera med en färgtryck om vi till exempel har en svart text som är ren svart, att det funkar i Photoshop. Men om vi ska titta på vit text på en mörk bild, då blir det ännu mer den här effekten och ännu svårare att läsa. Och speciellt med tunna texter eller långvarig serif för de här små klackarna som finns med i till exempel Times eller liknande. Tar jag bort den här effekten bara för att se hur ser det här ut, så här, ut om vi bara tar bort den här rastergrejen och ser vad skillnaden mellan Photoshop och Illustrator är. Då kan jag bara klicka bort den här vector halftone. Då ser vi inte så mycket skillnad, eller hur? Men just när vi ska rastrera den, då händer en hel del saker när vi ska börja analysera bilderna och se hur de ser ut. Och anledningen till att vi inte reagerar på att den här inte är så skarp, det är att den här har, den är uppbyggd av en massa pixlar, va? Och det är de här grejerna här som är, vi vill ha en längd upp, där uppe. Ja. Så att den här bygger fortfarande, i Photoshop så bygger Photoshop på pixlar. Och även om de här pixlarna är väldigt små så är det här en helfärgad yta och det här är en halvfärgad yta. Och så fort det blir en halvfärgad yta då ska man börja översätta det i sådana här prickar för att man inte trycka 100%. Ja? Så att det är jätteviktigt att vi försöker jobba med text och streckbilder och den typen av saker i ett vektorprogram. Eller om vi ska jobba med en logga, att vi jobbar med det i ett vektorprogram. Och till det hela. För då får vi de här skarpa linjerna. Om jag bläddrar ner då till den här vektorloggan. Där borta, ja. Den är ju helt skarp, den klarar att göra en skarp hur den ska göra. Så det blir mycket, mycket skarpare här borta. Men när jag tar det i halvtonerna, om vi tar på de här effekterna igen. Nu är det att den här blir lite hackigare än vad den egentligen ska bli just eftersom det här filtret fungerar i pixelbaserat. Så att den översätter inte pixlar. Men precis, även med den här så blir det sådana här hål som kan komma i kanterna på bilden. Så att i vissa toner så kan det bli väldigt, väldigt störande att läsa. Om jag tar. Vi tar färgen här borta. Där. Nej. Och tar smykvärdena. Varför får jag inte se färgerna? Men jag ska ju kunna se färgen. Där, nu. Nej. Okej, vi gör sådär. Håll ner shift och dra in där. Så kan vi se färgen. Jag vet inte om det är lagget som jag inte får se som jag vill. Vi ska se. Där.
Nu har den här 195, om jag drar ner den här så säger jag att vi har 130 på den färgen. Då borde ni se de här prickarna som börjar bli upp i kanten här borta. Nej, den är inte färdig än, va? Eller? Nej, men jag tror inte den har denna, jaha. Texten är inte markerad. Vi går ner här, tar den här till 30 så där. Ja, om vi tittar på den här färgen här. Om jag vill en 30% text, eller hur? Då blir det en massa prickar. Och jag vet inte om det är någon av er som har försökt skriva ut i till exempel en grå färg på skärmen blir ganska snygg på text. Om man tar den till exempel i 30% istället för att ha en rent svart. Men eftersom när vi skriver ut, när vi trycker, då är det trycka eller inte trycka. Det finns inget halvvägs. Och det innebär då att till exempel en 30% svart text skulle se ut så här, fast i svart. Ja. Och då tappar man ju läsfärdigheten, då blir det en massa små prickar istället för att det blir rena texter som är 30%. Och det är då man använder specialfärgerna, de här dekorfärgerna. Man kanske säger att okej, men då vill jag ha en hink med grå färg som jag trycker det här visitkortet med för att det ska bli skarpt. Ja? Om du skulle göra en fotopåster, vilket tillvägagångssätt skulle du ha om en fotopåster med sig överliggande text? Du ska göra reklam för Naturhistoriska museet. Ja. Om jag ska jobba med någon sorts trycksak överhuvudtaget, det lättaste sättet för mig att jobba, och det är så liksom hela den här Creative Suite tänkt att man ska jobba. Jag hade jobbat, hade det varit en logotyp som ska in på posten, då hade jag gjort den i Illustrator och sparat den som en AI-fil. Är ett fotografi, då hade jag kanske gått in, fotograferat den, jobbat med själva bilden i Photoshop. Och sen hade jag sparat den som en PSD-fil. Sen hade jag öppnat InDesign. Jag hade gjort affischer i den storleken jag vill ha det. Ställa in färginställningarna, vilket papper jag ska trycka den på. Sen montera in Photoshop-filen. Montera in loggan som Illustrator-fil. Och sen skriva in om det står en annan text. Så att... Om vi tänker en liten som vi använder, börjar med InDesign, jag vet inte om ni kommer ihåg det, så pratar vi om att vi serverar sakerna i InDesign som tallriken vi lägger upp saker och ting i. Ja? Så att jag har stekt mitt foto i stekpannan, va? Jag har gjort illustrationen borta i grytan och sen lägger jag ihop det tillsammans och serverar i InDesign. Ja? Och InDesign är där jag lägger till den extra slutgiltiga dekoren och så vidare. Nästa gång vi tittar då på trycksaker, då ska vi gå till InDesign och börja titta på de sakerna. Just med fotografier, som varje fotografi är unikt, så har jag inte gått så mycket in och tittat på en massa olika fotografier. Utan det jag tänker mig att det kanske ni vill titta på era fotografier nu och bara titta. Ni har ju fotografier som ni har jobbat med, som ni kanske har blivit besvikna när ni har skrivit ut dem eller har i er portfolio. Då kan ni öppna upp de bilderna och använda den här förhandsgranska den här proof setup, eller hur, kommandoy. Och så ser ni hur det kommer se ut på skrivan. Om ni vill så kan ni jättegärna skriva ut den på skrivan. Och se hur den ser ut. Om vi tar den här bilden till exempel som vi har. Nu tar jag bort den här skärpan. Så jag tar bara den här vanliga bilden. Och det här är också ett bra sätt att jobba med skärpa överhuvudtaget när ni ska skriva ut. Och speciellt när ni håller på att lära er. Ta upp bilden. Gör den till ett smart objekt. Lägg på skärpa. Blir det fel skärpa, då kan ni backa med skärpan, eller hur? Och ibland är det bästa skärpa man kan göra att man ökar kontrasten. Och det finns flera olika sätt att göra. Den här som vi gjorde nu med skärpan, det är ju kanske det snabbaste sättet för Photoshop att lägga på skärpa. Den heter High Pass. Sen finns ju den som heter Oskarp Mask, som fungerar egentligen på skillnaden. Den gör bilden oskarp. Och så räknar ut vad är skillnaden mellan oskarp bild och den bilden jag har. Och sen tar den det och använder det på bilden och säger okej, då överdriver vi skillnaden mellan den oskarpa bilden och den skarpa bilden
för att göra bilden skarpare. Om vi tar samma bild här igen då, oskarp mask. Men den kanske ni har tittat på med Peter sen tidigare. Men vi tar den igen då. Då går vi in under filter och så väljer vi sharpen. Och så väljer vi unsharp mask. Så vad den gör nu, den gör bilden suddigare med 50% i en radie på en pixel. Alltså den tittar på, om jag hade gjort en blur, en gaussisk blur med en pixel, hur skulle bilden se ut då? Och sen räknar den ut vad är skillnaden mellan den skarpa och den oskarpa bilden. Och så lägger den på den skillnaden en gång till. Det är så unsharp mask betyder. Så om jag ökar den här till 100% då ser jag att skärpan börjar komma fram. Och tittar vi på ett porträtt eller något liknande när vi lägger på en väldigt hög skärpa. Då kan vi få en massa ljusa prickar som kommer fram här borta, eller hur? Jag ser att det kommer fram en massa ljusa prickar. Men om vi tänker att det här ska tryckas, då kanske det är något problem med de här ljusa prickarna. Inte alls på samma sätt som de blir skärmen. Det den gör är att öka kontrasten där, va? Och sen om vi säger radie, vad gör den då? Ja, då får jag den här stora halo-effekten. Det är då den börjar nästan bli självlysande. Och nu ser jag att den här bilden nästan blir lite förstörd. Och radien, här beror det väldigt mycket på bilden. Vad den har, man vill inte ha allt. Och det är jättesvårt för mig att säga liksom så här mycket som jag har. Det blir det ibland, man måste hitta känsla. Just den här bilden, vad är rätt för den här bilden? Men det rådet man har när man tittar på bilder för att få en bra skärpa, det är att man alltid tittar på bilden i 100%. Ja? Det är då man kan bedöma den. Och om man ska bedöma bilden för tryck, då ska vi titta på den på skärmen ungefär hur stort den här bilden blir i tryck. Så att jag inte har den i 100% med pixlar, utan om den ska bli 10 cm stor på bilden, då öppnas den här 10 cm på skärmen. Och då känner jag av hur skärpan känns. Ja? Så om jag tar den här skärpan här borta, tröskelvärdet, den handlar om att ska jag verkligen lägga på skärpa på alltihopa? Är det inte så mycket skillnad på färgerna, då kanske jag vill att den här svaga nyanserna ska ge lite mer liv. Så att om jag tar ner, ju högre tröskelvärde jag har, ju mer jämn blir de jämna ytorna. Så jämna ytor vill vara jämna, kontrast ska öka kontrasten på. Det är de här tre i samspel då. Mängden, det är hur mycket skärpa jag har. Och det lättaste sättet att börja jobba med skärpa, det drar på mängden ganska mycket. Sen får man lägga på skärpan och säga hur mycket detaljer är villig att förlora. För att om vi tittar på detaljerna, om jag tar bort det här med levels här borta. Om jag har en liten radie, då blir det inget ljus här borta. Men ni ser att allt eftersom jag drar upp radien, så blir det att det lyser i kanterna här. Ja? Men det är just det här ljuset i kanterna som gör att den blir skarp. Okej? Okay? För att det den har gjort, det i det här gröna området så har den ljusat upp det som inte är mörkt. Och den har mörkat ner det som är mörkt i kantområdet. Om jag tar det här i en pixel till exempel. Ja, då är det just den här kantpixeln som den har ljusat upp. Eller just kantpixeln i det mörka som den har mörkat ner. Om vi tittar på tröskelvärdena i den här bilden. Så kan man säga att nu är tröskelvärdet satt ner på 0. Och då gör den ingen skillnad om det är kant eller inte kant. Utan så fort det finns en skillnad mellan två pixlar så förstärker den pixeln skillnaden. Men nu finns det ju massa gröna pixlar och det finns en massa orangea pixlar. Om jag ökar tröskelvärdet då säger den okej. Okay. Om det är ungefär samma grön gör ingen skillnad på den. Utan jag vill förstärka skillnaden mellan grönt och vitt och mellan grönt och orange. Jag vill förstärka skillnaden mellan orange och vitt, orange och grönt. Men jag vill inte förstärka skillnaden mellan orange och orange. Hänger med? Så tröskelvärde betyder att lika färger ska behandlas tillsammans. Olika färger vill jag skilja på. Och då blir det ju det att om jag har en bild med väldigt mycket släta ytor och jag vill skärpa upp
någonting som har väldigt mycket kontrast, och då kan jag ha ett ganska högt tröskelvärde, och så kan jag dra på skärpan mera. Är det så att jag har en struktur och jag vill få fram att det finns lite melerade grejer, att det, jag kanske har en bild på en kofta som är lite spräcklig i färgen, då vill jag ju öka spräckligheten, eller hur? Och då måste jag dra ner tröskelvärdet, för annars får jag inte fram spräckligheten. Men har jag en bild som är tagen med lågt ljus, och jag har en bild som är tagen, fotograferat, och det inte riktigt räcker till med ljuset, då blir bilden alldeles klottrig i färgerna, eller hur? Och om jag då försöker lägga på skärpa på den bilden, då förstärker jag knottrigheten i färgerna och bilden blir helt förstörd. Så därför behöver jag ha ett högre tröskelvärde om jag tagit en bild med där ljuset inte räcker till i bilden. Så det blir hela tiden en diskussion så att säga, i bilden, och säga vad är det jag vill förstärka, vad vill jag inte förstärka. Och det är därför det är så svårt att komma med ett recept. Jag är lite alltid sån här recept. Det kan vara skönt som en nybörjare att ta ett recept. Men på något sätt så måste vi förstå de olika reglagen och se vad de betyder. För först då kan vi gå vidare från att bara använda automatiskt. Jag menar, om vi ska använda recept, då kan vi lika gärna använda automatläget, eller hur? För det är ju ändå samma sak. Det är bara att vi gör automatläget manuellt. Och det ser jag ingen poäng med. Så det var lite grann om skärpa. Om vi drar till den här med den här skärpan, även om vi tar då... Jag tar den här överdrivna skärpan som vi har här borta. Med ett stort tröskelvärde så jag får bort de här vita prickarna. Men ni ser att nu ökar kontrasten på bilden, eller hur? Och vi ser den här mörka kanten som kommer upp här borta. Ni ser inte lika bra som jag ser på skärmen. Men där har vi fått upp en mörk kant. Och om jag då spar den här bilden där. Och så säger vi att vi uppdaterar den. Va? Ja, precis. Men där ser vi så att den med oskärpt masker. Vi ser det ganska mycket skillnad om ni ser på ansiktet på ormen och jämför med den ormen här, va? Det här är en oskärpa bilden. Det här är en oskärpt mask. Tittar vi på morötterna så ser vi också att det plötsligt har blivit lite liv i morötterna. Ska jag zooma upp där? Jag ska scrolla till den där. Där har vi morötterna, ja. Ni ser att morötterna har fått fram en massa detaljer som inte fanns med. Här borta är de bara suddiga, ja. Och om vi jämför det, vad är de där två bilderna i Photoshop? När vi jämför så att säga den oskarpa och den skarpa. Ja, det är egentligen den här, va. Där har vi den oskarpa och den skarpa, ja. Hur var det ju osmart att jag missade... Om du högerklickar på den här så gör du inte ett smart objekt. Det är precis samma som smart objekt. Och då kan vi lägga på skärpan. Och fördelen med skärpan så att säga som smart objekt, och det jag uppmuntrar er att göra nu när ni är här. Ta en bild, gör om den till smart objekt, skriv ut den på Xerox med skärpa. För att det är inget problem att lägga på för mycket skärpa. För ni kan ju bara klicka på det här lagret så kan ni gå in och ändra på reglagen igen. Och så provar ni ett annat inställning. Som ett smart objekt. Principen, så kan vi lägga på hur mycket skärpa som helst. Vi behöver inte vara rädda att förstöra bilden. För bilden finns ju kvar, eller hur? Mm.